Där ska vi kolla. Hej, hej. Glad valborg. Hej, hej. Glad valborg. Glad valborg. Bara för att.
Den är bruten i ena benet. Den är inte bara fallit ur, men bruten också. Han behöver dricka. Vad vill du? Det är varmt. Du vill avbryta. Ta av dig jackan.
Det är det bästa jävla jorden. Så att det är... Ja, det var det. Tack detsamma. Det är som folk körde med den här kommunen. Bara köra swisha. Ja, ja, jag stoppar den själv. Ja, det var det. Då får man tillbaka någonting. Ja, ja. Ja, men liksom, jag vet inte exakt, jag vet på måndag exakt hur det som finns. Och jag laddade upp här med grabbarna nu, så jag sa det här. Det här, så vi blir ju... Det kommer ju gå till. Ja, automatiskt när man ligger där. Ja. Schysst, ja men det är bra. Mm. Ja, men det här är sån här riktigt. Ja, ja men det är det riktiga. Mattias, jag tänkte fråga dig. Apropå det här med registret som ni har. Det där får vi ta sen, för nu måste jag måste fixa med allt det här. En mening. Vi genomför en rapportrevision och jag har använt allt till Ekobrottsmyndigheten att alla revisionerna, men alla årsrevisioner. Vi får ta det där någon annan gång. Jag kan inte... Jag har sett det på Facebook. Så är mitt meddelande på Facebook. Du får ta det där på styrelsen. Jag ska ta det. Men vad har ni för e-post? Det blir jättebra. Ja. Hur många har vi? Clima es parecido a esto. Glad Valborg. Pero no tan frío. Jag bara frågade vilket e-post ni har. Un poco más moderado. Men no tan extremo. Jag är diktareterna. Jaha. Men du, tyvärr så har ju inte du här något att göra. Det har ju ingen odlingsvård. Ya tenemos flores, jag frågade vilket e-post ni har, för vi genomför en riksrevision av alla markområden. Tyvärr så har hon gjort intryck på Kosovas slott. Kinnan, Marius, som har betalt det under mars. Han är jätteledsen. Kosovas längst ner. Nu ser jag att hon har inte heller Men det handlar inte om det bara. Det handlar om att vi måste revidera hur marken sköts. Och att alla ska ha mark. Man ska inte behöva vänta 5 år. Jo, nej, man väntar inte 5 år. Men jag har inte dit när jag kan gå och hämta alla papper i bilen. Jag har dem här. Då ska du se att jag har inte dig sedan 2016. Jag har inte ditt namn på listan. Jo, men du fick papperna. Nej, jag har inte fått några papper. Då lämnade de till mig. Du har nog... Inte en anmälan. Genom hyresgästföreningen. Jag tror att du har blandat ihop mig med hyresgästföreningen. Men inte med lotten. Jag har inte lagt något i din brevlåda. Då skulle jag ha ringt dig. Kossula vet mig. Det kanske var inte du, men jag lämnade mina papper som jag lämnade till dig. Nej, jag har inte fått ett papper. Nej. Det var inte sånt papper. Inte vanlig anmälan. Vad var det för papper? Det handlade om medborgarmarkåtertag som jag lämnade till dig. Men det har inte med det här att göra. Nej, nej, vi betalar hyra till kommunen. Men, det här är vår privata mark. Det är ingenting med medborgarrätten att göra. Vi håller på nu att genomföra revision av alla markägare. Mm. Vi har anmält till Ekobrottsmyndigheten att privatisering av mark har skett olagligt. Det här är inte privatisering, vi hyr av kommunen. Ja, och kommunen har privatiserat mark olagligt. Ja, precis. Men det är inte vårt problem. Jo, vi måste skapa det så att alla människor ska ha mark. Alla som... Det är en krigstid. Det får vara vilken tid som helst. Det har inget att göra med det här. Så vi har anmält dem till Ekobrottsmyndigheten. Jag ska hämta pappren så. Ja. Men gör inte det, Ingrid. Det är Valborg idag. Gör inte det. Hon vill göra det. Ja. Mm. För
Hon är ju gammal, jag vill inte göra det nu. Jag är också gammal. Precis, jag försökte prata med Mattias, han är inte så gammal. Men han är inte heller. Ingen vill ta i den här frågan, du vet. Nej, för det är så att vi betalar för varenda kvadrat till kommunen. Så du får ta det här med kommunen, inte med oss. Jag har gjort det. Ja. Och då kan du göra inte intrång på våran mark, men vi betalar det för det. Ja, du får ta det med kommunen. Men det är brottsliga pengar också. De har byggt hela pengasystemet. Ta det med kommunen, inte med oss. Men de lyssnar inte, de är brottslingar. Ja, men du... Så vi måste, vi människor, vi måste lösa det här tillsammans. Nej, vi gör det så här som vi vill göra det. Nej. Och vi har alltid gjort det. Vi kan inte lämna människor utan mark. Ja, det kan vi göra faktiskt. Kolla hur det växer ihop. Ja, men det kan vi faktiskt göra, för det är ju ändå... Det förfaller massa lotter här, och det ska inte vara så. När människor kommer... Nej, vi har ju kö, så att... Och 5 år har vi stått. Och ja, 5 år sedan sa jag till henne att vi behöver mark. Vi gick runt här och kollade den här bevuxna lotten, men den är ju full av rötter, du vet. Va? Mm. Så jag tog den där kullen där. Där på kullen har vi odlat i 5 år. Och eftersom han blev sjuk förra året, så, och den är närmast kullen, så... Han har inte sagt upp den. Nej, precis. Nej, men nu är det är hans. Ja, det han måste säga upp den. Ja, ja. Han måste säga upp den. Ja. Det ska inte vara någon anarki. Jag vet att ni tror att på det viset, men nu är det krigstid. Det spelar ingen roll, det finns också mark. Det är ingen krig i Sverige. Jo, det är det. Nej, det är det. Inte det. Människor går utan mark och privata organisationer stjäl all mark. Det här är kommunens mark. Han som köpte det här för 1 miljon, han är Danske Bankens chef. Ja. Han har blodspengar för den här marken. Och där är det här med kommunen. Här är en gammal lista. Ja. 2016, 17, 18 och då skriver jag in här 17, 18. Och sen här samma 19. Ja, jättefint, ja. Mm. Och här är det från 2018, 19, 20, 21. Ja. Och då stryker jag, så skriver jag jättefint. Hela vägen. Mm. Mm. Och du, ditt namn har inte varit med sen på något ställe. Men du kommer inte ihåg att du fick ett häfte från Nej, mig? Nej, jag har inte fått något av dig. Jo, det var på din lott som jag kom till dig. Jag gav dig ett häfte och sa att vi urfolksföreningen köper markrevisioner. Det enda du sa det var att ni ska bygga en kyrka här. Och då sa jag, det får ni nog inte göra. Nej, för det sa inte kommunen. Och här kan de inte bygga något. Det här är, nej, det har jag inte sagt. Det här byggde de hus och husen rasade ner. Nej, från början, på 70-talet. Det här har jag aldrig sagt. Nej. Men två hus vet jag. Men jag sa till dig att vi behöver mark då. Och jag var med 3 ungdomar och vi kollade... Och du tog mina papper. Nej. Och jag fick tillbaka dem genom brevlåda. Nej, jag har inte och Södra Jordbrovägen 25. Nej, jag har inte lagt dem. Jag har fått dem. Ja, men det tillbaka. Måste vara någon annan än hon. Om hon säger att hon har inte lämnat men dig något. Men då har hon lämnat de papper genom någon annan till mig. I men då frågar jag så här tillbaka. Varför tog inte, om jag har lämnat nu till dig, varför ringde du inte upp mig då? Men om du... Samtidigt. Jag var hemma. För du har inte ringt. Jag ringde inte ens på dörren. Så jag blev faktiskt besviken att du hanterade mig så omänskligt. Nej, att du inte ens ringde på klockan. Det här är totalt så löjligt. Att ta det här med kommunen. Det är Det är så löjligt. Det här är inte löjligt. Att vi får ingen mark någonsin. Och mina döttrar som är unga människor, de behöver faktiskt mark. Sluta nu. Nu är det så här att du har gjort intrång, typ inbrott på den lotten. Och nu har vi polisanmält dig. Jag har vårdat marken. Ah, det är inte din lott. Det är inte din. Under krigstid. Det är ingen krigstid. Det är först tillåtet. Det är ingen krigstid. Sverige är inte i krig. Jo, nej. Sverige är ockuperat land. Han är mycket besviken alltså. Han är hur ledsen som helst. Sverige är ockuperat. Han skulle komma hit idag så du får träffa honom själv kanske. Men jag vill ge honom nyckel så han kan gå och ha, vara där. Vadå nyckeln? Jag vill ge honom nyckel så han kan gå. Nej, men han vill ha sin egen lott. Det är han som har betalt den. Jo, men du, med du har inte fått pengar. Det är riktiga pengar som hon har använt. Nej, det är inte det. Nu, det här vad heter är poäng. Det är kinesiskt system. Digitala kinesiska poäng på Visa-kort. De har skapat ett avtal med Kina nu.
Och, du, nu är det här så löjligt att jag vill inte ens lyssna på men dig. Men jag har ekonomi, magisterexamen från Stockholms universitet. Du får ha exakt vad du ekonomi. Vill. Jag kan ekonomi. Och det är därför jag håller på och räddar alla. Sluta, jag vill inte höra dig. Jag vill inte lyssna. Absolut inte. Ja, jag förstår inte. Det. Nej. Jag förstår det. Men Ingrid, jag vill ge honom nyckel så han kan vara där. Och vi får hjälpas åt, för han är ju sjuk också. Nej, han är inte sjuk. Han är frisk. Har han blivit helt frisk nu? Han är frisk. Jag träffade han här om dagen. Ja, vad härligt. Det är ju jättefint att han tillfrisknade. Du ska inte vara där, för det är hans svårt. Men var ska, var ska vi vara? Nej, men du har ju inte bokat, du har ju satt upp det på listan. Jag har ju inte haft ditt namn, då har jag ju inte kunnat ringt. Som sagt, om du inte kommer ihåg att du fick... Jo, jag kommer ihåg. Jag har skrivit upp... Markåtertags... Ja, men det har jag inte med att göra. Hittet från oss. Det här, men det här är inget att göra med det här. Jo. Nej. Mm. All mark måste revideras, att det är lagligt hanteras och inte sker det är ingen idé att fortsätta den här diskussionen. Absolut inte. Jag förstår att ni inte förstår mig. Nej, absolut det är okay. Inte. Jag förstår det. Ja. Men bara så ni vet, så det här är helt annan nivå av diskussion som inte ni förstår. Nej, och jag sköter inte. Det. Jag sköter återtag av era markandelar också. För ni har inte fått avtal av era medborgare markandelar. Och vi har skapat så ni har tyst, det. Tyst. Jag... Så, och det är väldigt viktigt att vi människor samarbetar. Det är jätteviktigt. Att ni inte lämnar mina döttrar utan någonting. När jag kom med 3 ungdomar. Vi kom 4 kan människor. Kan du inte vara tyst? Ska du skrika på mig? Ja. Om du inte tystnar. Men du, då är det konstigt att det är atombomber som bara löser problem. Ja, precis. Då är det inte konstigt. Nu önskar jag en atombomb. Ser du? Ja. Du vill inte höra en människa som har 3 ungdomar som behöver mark. Du vill inte höra på det. Du bryr dig inte. Nej, det vill jag inte heller. Jag bryr mig inte. Absolut inte. Jag bara ignorerar just nu. Men kan ni ge mig e-postadress? Kan vi göra det här någon annan dag än när vi har jättemycket att göra? Alltså vi kan... Ja, men ge e-postadressen. E-postadressen så går jag. Jag visar henne alla papper. Hon har inte stått på kö. Men du har inte ens en bokföringsbok. Du, hade du stått, det här är helt löjligt. Hade du stått i kön, då hade du fått mail och då hade du fått en mailadress. Tack. Ja, precis. Men nu har vi 100 saker att tänka på. Vi kan inte ta det här just nu. Ni har ockuperat den här marken helt olagligt. Och vi kommer att revidera det här. Som är ockupationsprivatbolag som har inga bevis med urfolk och medborgare. Ni är privat maffia, det är allt ni är. Hej Pia. Vlad Valborg. Ja, tack för samma. Hej då. Hej då. Mm.